men nu då börjar alla gå in lite i sig själva, det börjar bli lite, man börjar fokusera, vi ska ut och värma upp, det ska, ja men man pratar om ditt och datt. Sen är det alltså fullt matchmode och då gäller det att vara med. Fullt jävla Östenbub. Kör vi. Hela vägen. Kör vi. Det var ös. Var vaken. Easy. Det är bara en bra känsla. Han tappar alldeles för mycket fart. Han har två händer runt han. Han tappar all fart. Ja, men det är bra. Vi fortsätter ta det som kommer till oss bara, eller hur? Definitivt. Kom då, vi ska förklara. På Salmela? Ja. Han lägger båda handarna på axlarna och drar dem bakåt. Han tappar inte balansen, men han tappar all fart framåt. Det är inte alltid att utvisningar är enda vägen att ta sig igenom en match. Det kan ju vara att du har en kommunikation med spelare i lagen. Och du har ju vissa spelare, vissa lag som du kan kommunicera mer med och vissa som du kan kommunicera mindre med. Precis som på vilken arbetsplats som helst. Det beror på att han träffar också, vet du. Man måste ha lite hänsyn. Jag tycker inte det. Annars hade du fått det, men jag tycker han gör det ganska fint faktiskt. Snacket går hela tiden. Och domare Mikael Nord och Mikael Sjöqvist får det hett om öronen i slutet av perioden efter att ha förvisat två Örebro-spelare till bänken på kort tid. Ja, men du, tycker vi ska skita den där Ekbom? Titta på reprisen på den! Nu köper jag inte det här kan jag säga. För den som är här nere, den är ner mot klubban, den låser på klubban. Ja, men den är långt ner, ingen hakning. Här uppe, rakt uppe på händerna på killen. Nu får du köpa det. Det är svårt att se från båset. Publiken skanderar tydligt vad de tycker. Nej, inte nu, ingen. Och en av dem vill säga det öga mot öga med rättsskiparna. Hur känns det när hela Bern Arena skanderar domarjävel, klapp? It's a part of the game, så att säga. Så skulle jag säga det. Alltså, de ska ju stötta sitt hemmalag. De ska supporta dem. Så är det. Jobbigt att ta andra där när de har 5-4 läget, eller hur? Nej, för den är så jävla uppenbar. Jag tror det är skönt för domare att få en sån. Våga sätta ett lag 5-3. Det är en styrka. Alltså, det var ju 5-3. Det är ju... Ja. Så det är inga konstighet. Det är lite pinsamt nu faktiskt. Okej. Två solklara hakningar är det som ni missar. Sen åker vi på första bästa. Då har vi det så, Marcus. Ja, men då... Kommunikationen är avgörande i domarnas roll på isen och det är inte många minuter av matchens 60 som är tysta. Nej, men jag vill ge er en chans. Ja, Salmela är jätteviktig för dig i ert lag, eller hur? Jag ska se upp. Ja, bra. Absolut, men då är det smartare om du säger så här, jag ska ta det, men sen kommer du till mig sen och säger vad du tycker. För annars så blir jag så här, ja, men då vill inte du lyssna och då bryter vi kommunikationen. Bra. Det är det som är vår utmaning. Ju argare en spelare blir, desto lugnare måste du bli. För möter du en arg spelare med i ett konfliktläge, då kommer du aldrig komma vinnande ur den striden. Utan ju argare de är, desto lugnare måste du vara och försöka få dem att komma ner i puls innan kommunikationen startar. Tim! Vad gör vi? Jag skriker ju! Ja, men du, då får du ju för fan komma ut till oss. Nu spelar du ut oss inför hela jävla arenan. Vad sa du? Du spelar ut oss inför hela... Lyssna nu! Ja. Det är ju det du gör, det blir så jävla fel. Du har full rätt att rätta till din utrustning, men gör det snyggare. Det är allt jag ber dig om. Vad ska jag göra då? Vad tycker du att du ska göra? Kom till oss och gör så att vi ser. Du kan inte bara stå och skrika. All right? Finns det någon annan yrkesgrupp som du ens kan likna dig med vid just det läget? Liksom? Ja, det är väl polisen. Alltså, hetska stämningar, blir polisen arg och reagerar med ilska, så då urartar det. Tack.
Emil, han måste få stå där! Det ställs ju höga krav, det ska jag göra också tycker jag. Lagen i sin tur har extrem press på sig. Otroligt viktigt vad vi gör där ute på isen. Och jag tycker någonstans att vi ska kunna leva under den pressen med det vi håller på med. Men jag tror någonstans så brukar vi komma vinnande ur dem. Om man får använda det begreppet, även fast vi domare aldrig vinner. Vad är en seger för dig? En seger för mig, det är när vi ställs inför svåra situationer. Det händer mycket där ute. Vi åker inte runt och hoppas på att ingenting ska hända. Nej, men jag tycker att det är ganska bra som det är nu. Eller? Fortsätt vi köra. Ärligt. Men vi löser allting smidigt. Det är laget som är bättre på något sätt. Brukar oftast vinna matcherna. Och kan vi vara med och påverka så att de lagen som, ska man uttrycka sig, använder fel metoder för att vinna en match. Och vi kan vara med och påverka så att de inte kan använda de metoderna. Då kan jag gå från en match och känna att jag har gjort ett bra jobb. Domarkåren har fått utstå en del kritik under 2013. Mest på grund av att bedömningsnivån förändrades inför säsongen. Framförallt skulle regeln om slashing tolkas annorlunda. Det var ju svårt med det att vi har fått nya direktiv också att kanske vara lite hårdare på slashing. Och få spelarna att förstå att vi använder inte klubban som ett vapen där ute. Och självklart så är det jättesvårt att införa ett nytt moment i ishockey, det vet alla. Samma sak som lagen ska ha ett nytt spelsystem där ute så är det svårt för oss domare i början också att hitta nivåer och så. Men hittills så tycker jag att det har varit kanonbra. Just om vi tar det som exempel med slashing, för vi har verkligen fått bort väldigt många slag där ute som jag tror också öppnat upp för ett snabbare, mer fysiskt spel som även då har gjort det lite enklare för oss domare i slutändan. Aldrig boys, aldrig boys, aldrig boys! Du tar inte första hoppas jag. Nej, inte första. Nej. Bra. Bra. Jag vill inte ha visning på första. Nej, inte jag heller. Nej. Jag tycker att han tappar skäret. Ja, precis. Han är där men han tappar skäret. Ja, plus att den känns inte som att han söker den också när han går in. Ja, så. Vad händer sen? Jag ska slå bort klubban som ligger på isen. Ja. Elias! Nivån som domarna sätter i en match diskuteras ofta. Men det är många sitter hemma framför tvn eller i arenan och funderar över det här. Vad händer med domarnivån i de avgörande lägena? Sista perioden och i overtime. Hey buddy, buddy, easy with the stick, you know? Yeah, just say it for you. Vad händer? Ja, vad händer med domarnivån? Generellt sett så tror jag att vi följer med spelet också. Jag tror att spelet i sista perioden, sista fem, blir tajtare, det blir tätare, det blir tuffare. Och någonstans måste vi infinna oss i att det är så. Vi måste ta dem där, de är helt rena. Ja, den är jättebra. Ingen snack om saken, vi kommer fortsätta. Så man skulle ju ljuga om man säger att den inte kliver upp. Ska man ta en utvisning i sadden, då ska det vara en 100% utvisning. Vi pratar inte 50-50, vi pratar inte 60-40, vi pratar 100% utvisning. Heads up! Kom upp! Kom upp! Situationen blir inte lika tydliga där ute. En holding blir inte lika tydlig som den är i första. Vi kliver in i en förlängning. Idag där ute så tror jag det är ganska snäll förlängning. Men generellt sett så måste vi anpassa oss efter det tuffa spelet. Bra. Tack så mycket. Bra jobbat. Grymt bra jobbat. Huvudroll eller biroll? Gärna biroll.